Nu ska ni få träffa en kvinna som började med styling och scenkläder inom musiken redan som 16-åring. Och idag, 30 år senare, så är hon fortfarande en av Sveriges mest erfarna programledare med livsfilosofin att våga vara annorlunda. Välkommen, tack. Sofia Wistam. Gud, du säger 30 år, man får ju panik. Det är jättelänge. Det är ju jättelänge. Ja. Och när du säger 16 år, det känns ju väldigt länge sedan också, när man tänker på när jag just gjorde scenkläder och sånt där. Men det är bara för att du börjar så tidigt. Ja, jag tänker på det i Let's Dance, då är Oscar Sia, den här söta, underbara lilla killen. Han är också 16 år. 16 år. Mm. Åh, hela livet framför sig. Vad roligt. Ja. Men du har ett tag kvar. Ja, det hoppas jag. Jag hoppas det. Du, vi kanske ska börja med att fråga i alla fall hur du mår efter den här kollapsen i Let's Dance. Jag mår faktiskt bättre och bättre. Det tog sin lilla tid. Efter det här hände ju på en torsdag, men min mans reaktion när det här hade hänt då, jag sletas upp bukväggen här och började blöda mycket. Vad är du förvånad? Du kunde ju inte gå ur sängen på morgonen, Sofia. Du rullade ur sängen. Jag hade någon teknik så det inte skulle göra ont. Så att jag lyssnade ju inte på min kropp. Redan på morgonen? Ja, en vecka. Och så är man lite så här stolt och man vill inte att den här min danspartner skulle... Titta, jag har inte sett det där. Det här är genrepet. Ja. Då hade du redan ont alltså. Ja, det kan man lugnt säga. Och titta, jag har inte sett det här, var roligt. Hur känner du när du ser det då? Du, jag känner... Åh, titta! Oh! Där är jag uppe i luften! Va? Men såg ni? Alltså, alltså på riktigt, jag är ju tjejen som knappt kunde göra en kullerbytta. Förstår du? Så att det här, min personliga resa i det här... Att se mig själv dansa så här, det är så stort. Om man bortser från tv-program, man bortser från tävling och allt det där. Jag har ju lärt mig att jag kan faktiskt göra... Titta på det här, titta på det här, titta på det här, kolla. Rena akrobaten. Det är jag. Du hade kunnat gå långt om du gick till skolgympan. Ja, precis. Du, jag får inte skratta får för det. Ont igen. Om jag skrattar så gör det ont. Igår så var jag ju där och satt i publiken och träffade alla. Och då skrattade jag jättemycket och då gör det ont. Så jag får inte ha så roligt. Så håll det allvarligt där. Men du kommer bli bra, det är ingenting farligt. Det är inget farligt alls. Och det visste jag ju nästan där också. Och det var väldigt frustrerande. För då tänkte man, jag vet att det inte är farligt. Det är inget, jag gick in till läkaren direkt efter genrepet där och sa, vad sitter här? Och de var, ja, det är gallan. Och muskler, det är ingen fara. Okej, då biter jag ihop. Men det gick inte. Det gjorde fruktansvärt ont. Jag brukar förklara det som att det var som att föda barn eller föda en alien. Alltså det gjorde så ont så att jag trodde jag skulle sprängas. Men, jag vill också säga, när jag låg i ambulansen, hög som ett hus av morfin och smärtstillande, då ringer till min kompis i ambulansen. Ja, det är din son. Han grinar så mycket nu. Du måste prata med honom. Och jag bara, Texas, han är 9. Ja, okej, jag tar honom på telefonen i ambulansen trots att jag är hög. Ja, han bara, mamma, du åker ut, Let's Dance. Ja, men mamma ligger i ambulansen nu och vi får hoppas att mamma blir frisk. Du åker ut, Let's Dance. Att folk blir ju väldigt engagerade. Liksom. Men det här är ju bara en av alla de saker du har gjort. Så förut, du har varit med i 30 år. Ja. Vad gör man för att hålla sig kvar i den här branschen i 30 år? Ja, alltså jag trodde ju, det var ju inte mitt... första mål kanske att vara programledare. Jag tänkte mig inte som det. Jag tänkte att jag skulle vara lite mer projektledare. Så där. Men sen så är det ju i den här branschen. Vissa funkar framför kameran och andra inte. Jag tror att jag är bra på att lyssna. Jag är bra på att bjuda på mig själv. Och jag vet inte. Jag har lite självdistans tror jag. Och det är min självanalys. Det är lättare att fråga andra kanske. Vi kan titta på hur en av de första saker du gjorde, nämligen Sophie Propp. Om jag gör. Jag är så stolt över Sophie Propp. Bland dessa bovar sitter även Robin, en alldeles ny artist som ni kanske inte känner igen riktigt. Men hon har spelats väldigt mycket på radio. Hon är bara 16 år. Men hur hamnar du här? Jag sprang mot enkelriktat. Va? Sprang mot enkelriktat? Är det verkligen olagligt? Ja, tydligen. Det är ju hemskt. Du sjunger och har gett ut en singel som heter You Get That Something och är bara 16 år. Det är tidigt. Det är tidigt. Men det är bra. Man ska göra det man känner för. Ja, vad kul. Du ska sjunga för oss och vi ska prata mer med dig. Men först tycker jag vi kollar på lite tecknad film. Med världens bästa tjej. Du kan lita. Vad söt han var. Men gud. Titta, Robin, den första tv-grejen hon gjorde. Men du, i den här branschen så är det ju inte självklart att kvinnor som passerat 40 liksom är så attraktiva. Hur har du känt av det? Gud, jag är lite som en guldfisk som simmar i en sån här skål fram och tillbaka och tänker inte på sånt. Jag tänker bara på att, som jag tycker att alla ska göra, man ska göra det man tycker är kul och brinner för då...
ålder är... Jag har liksom aldrig tänkt att jag har blivit borträknad för ålder än. Men det känns som att man kanske åldras med sina program. Man kanske inte ska göra vissa program. Man kanske... Ja, man mognar och vill göra andra program. Just nu gör jag Sofias änglar på Kanal 5. Och det känns som ett program som, som betyder mycket för mig. Och det känns som att jag förändrar saker på riktigt. Och det kanske är en åldersgrej. Jag vet inte. Där gjorde jag Sofie Propp och nu gör jag Sofias änglar. Har du någon gång känt att nu är jag ute i kylan? Oh ja. Mm. Det känns. Det är ju ett... Det är kanske lätt att tro att man alltid är på topp. Liksom. Mm. Men så fort man är liksom... inte syns så mycket ett program, man inte har ett specifikt program och folk kommer fram och säger, vad gör du nu för tiden? Ah. Och då är det ju också som en bekräftelsedrog det här, att syns man inte så finns man inte. Och, det är tufft, det är ju ett högt pris man betalar. Ett, att folk går fram och tycker vad de säger till en. Mm. Jag vet inte om du är med, man säger, varför klippte du för? Du är ful i håret. Men vänta, har jag frågat? Vad du? Det är som att man blir någon slags allmän egendom. Och två, så är det ju varje gång man inte har ett program eller man känner sig lite inte så het. Jaha, vad gör du nu då? Ja, men så här, vad gör du då? Då är ju självförtroendet så här, gud, jag är ingen... Men det viktiga jag hörde, vem var det? Det var någon sån här coach som sa, det är viktigt att man skiljer på det här självförtroende och självkänslan. Att man inte tar det som, om man inte gillar mig så behöver inte det betyda att... Om man inte gillar mitt program så är inte det mig man inte gillar. Du har ju stuckit ut hakan lite grann här och sagt att du inte tycker att Melodifestivalen till exempel ska ha icke-journalister som programledare. Nej, det är nog lite överdrivet. Jag tycker till exempel att Lena Philipsson gjorde ett fantastiskt jobb. Hon är artist. Jag säger inte att artister inte kan vara programledare. Jag säger bara Danny Saucedo till exempel. Jag älskar Danny. Han sjunger fantastiskt, han dansar fantastiskt. Men på något vis när man sätter in artister i såna stora produktioner som kräver... en massa, så det är lite att man förringar själva hantverket som på något vis är ett hantverk som en programledare har lärt sig. Men allt behöver kanske inte vara perfekt. Det kanske är roligt att han står och läser ur sina manuskort. Alltså, jag menar, ibland så blir också tv väldigt friserat och polerat. Mm. Det kanske är kul att han ramlar eller kommer av sig eller... Det kanske bidrar, så att jag ska inte egentligen dissa det. Men när vi pratade om det här en gång så var det mer att man inte ska förringa hantverket av många års erfarenhet när det gäller allting. När det gäller läkare eller... Ja, vad... Okej, att även programlederi är ett hantverk. Absolut. Mm. Det håller du väl med om, eller? Ja, det håller jag med om. Det handlar inte bara om att babbla. Man måste man kan inte sätta vem som helst här och göra en så lång sändning som du gör. Mm. Och intervjua, vara nyfiken, lyssna hela tiden, vara ett steg före och titta ner i papperna. Nej, men det är mycket att hålla koll. Okay. Tack för att du kom hit och lycka till. Jag hoppas att du blir kvar i 30 år till. Ja, tack ska du ha. Vi ses då.